Hej och välkomna tillbaka till Koalas Creep In. Det är jag som är koala. Idag tänkte jag bjuda på en hjärtchakra-meditation. Dagen till ära. Så jag spelar in det här samma dag som ni ser det. Men ni ser det en liten stund efter. Så. Jag har gjort mig själv en kopp kakao som är väldigt hjärtöppnande. Jag har också en av mina favoritkristaller på mig, mossagat. Det här är min mossmåne. Fattar ni, så fattar ni. Så, om du vill pausa och göra dig själv en kopp kakao, så gör det. Och kom tillbaka sen så ska vi öppna en cirkel. Hälsa på mamma kakao. Och sen ska vi bege oss in i en hjärtöppnande meditation och jobba lite på våra relationer, våra andliga kopplingar. Det är så mycket prat numera om att kapa band och det är bra. Men också, vi måste också jobba på de banden vi vill ha kvar. Vi behöver lägga både spirituell energi och tankeverksamhet och handlingar i de relationer som vi vill ha kvar. Så det ska vi göra idag. Vi ska lägga lite energi på att stärka trådarna till människorna vi älskar. Så oavsett, vi kommer att fokusera på flera olika. Så vi kommer inte bara att välja en person och du behöver inte blanda in din partner eller dina partners eller bristen på sådan i den här meditationen överhuvudtaget. Så glad alla hjärtans dag. Och om du tittar på det här i efterhand, glad dag. Det är faktiskt egentligen mest en tillfällighet. Om vi nu tror på sådana. Att det är just alla hjärtans dag idag. Så jag ska flytta mikrofonen. Skärmen. Och mig själv. Så sätt dig bekvämt. Jag har också ett fönster öppet för att hjärtchakrats element är luft. Så låt oss hoppas att det inte kommer några jobbiga ljud och stör från det. Och som ni märker så har jag fortfarande inte fixat en bra kamera sen min andra la av. Men det viktigaste är att ni hör mig. Så luta er tillbaka. Kanske till och med sluta ögonen redan nu. Sätt dig med din varma kopp kakao, varm choklad eller kanske en hjärtöppnande ört. Det finns många sådana, till exempel daggkåpa. Det är den bästa jag kommer på just nu. Så börjar vi. Vi kommer att öppna en cirkel. Nu. Vi hälsar söder, sommaren, hettan och elden. Vi hälsar alla från söder, slå med oss i denna meditation. Vi hälsar vindarna i söder och den stora ormen. Kom och svep ditt ljus omkring oss. Kom och visa oss hur vi kan släppa vårt förflutna, så som du släpper ditt skinn. Kom och visa oss hur vi kan vandra mage till mage med jorden och modern. Kom och visa oss skönhetens väg. Aho. Vi hälsar väster, vattnet, hösten och skymningen. Vi hälsar alla från väster som vill ha med oss i denna meditation. Vi hälsar vindarna i väster, jaguaren och puman. Kom och värna och vakta vårt medicine space. Kom och hjälp oss ner från träden så vi kan leva i frid utan rädsla. Kom och visa oss vägen bortom döden. Vi välkomnar intuition, vägledning, visdom och flöde från väster. Aho. Vi hälsar norr, de djupa skogarna och tjocka isen, kraftdjur och skyddsandar. Vi hälsar alla från norr som vill ha med oss i denna cirkel och denna meditation. Vi hälsar vindarna i norr, kolibrin, kom med all din medicin, förmödrar och förfäder, kom och värm era händer vid våran eld och viska till oss och vinden. Vi hedrar er som har gått före oss och vi hedrar er som kommer efter oss, alla våra barnbarnsbarn. Aho. Vi hälsar öster, vinden, våren och gryningen. Vi hälsar alla från öster som vill vara med oss i denna cirkel och denna meditation. Vi hälsar vindarna i öster, örnen och kondoren. Kom från den uppåtgående solens land. Ta oss under era vingar. Visa oss bergen vi bara vågar drömma om att bestiga. Visa oss hur vi kan flyga vinge till vinge med the great spirit. Aho. Moder jord, Pachamama,
Håll oss i din trygga famn. Vi är här för att hedra och läka alla dina barn. Och för att läka och läkas genom dem och deras medicin. Vi hälsar växter, stenar, maskiner. Tvåbenta, fyrbenta, flerbenta. Vi hälsar de som kryper, de som krälar, de som flyger, de som simmar. Alla våra släktingar på denna gröna vackra jord. Ahoms. Fader himmel, universum, vår stora mysterier. Kom och vakande hand över oss. Fader sol, mormor måne, stjärnationer. Vi välkomnar ditt ljus och er visdom. Du som har tusen namn men också är den onämnbare. Great spirit, tack för att vi har fått samlas här och sjunga livets sång ännu en dag. Ahoms. Vi står här i mitten av världen, i vår egen kraft, vår egen magi och vår egen medicin, så vi är starkare för varje dag. Vi välkomnar alla som vill ha med oss i denna cirkel och vi välkomnar hjärtchakrats gudinna till denna meditation. Vi välkomnar dig, mamma Teresa. Aho. Så. Ta dig en dryck. Oavsett om det är kakao eller någon annan. Även om du bara ett glas vatten. Så andas in drycken, örtens, vattnets ande. Andas ut och hälsa med din ande. Ta en klunk och välkomna medicinen in i din kropp, din själ och ditt sinne. Och in i ett hjärta. Så. Sätt dig bekvämt. Ställ ner din kopp eller ditt glas. Sätt händerna i böneposition vid hjärtat. Så ska vi öppna vår bubbla för att arbeta innanför vårt åttonde chakra. Ta ett djupt andetag från rumpan till huvudet. Andas ut och landa i hjärtat. Lyssna på dina hjärtslag. Ta ett djupt andetag och för upp händerna över ditt huvud. Andas ut och sära på händerna. Och leta efter ditt åttonde chakra mellan dina händer. För händerna fram och tillbaka tills du känner ett motstånd, ett pirr eller en värme mellan dina händer. Då har du hittat ditt åttonde chakra, ditt gyllene ägg, ditt gyllene äpple. För sen händerna innanför denna bubbla och dra ner den runt dig så att du kliver in i den underifrån och låt den omge dig. Låt sen händerna vila i famnen en liten stund. Så ska vi tömma våra bubbla på tunga energier. Så öppna en liten lucka i toppen av bubblan. Släpp in det lila renande ljuset från kosmos som vi är så vana vid nu. Har du varit med på mina meditationer förr så vet du hur det här går till. Släpp in det lila ljuset. Låt det fylla din bubbla. Kanske sveper det in som en kyla eller en varm vind. Eller bara en känsla. Släpp in den här känslan. Det här ljuset genom ditt kronchakra. Och låt det fylla ditt huvud och din hals och absorbera energi som du inte behöver. Låt det fylla ditt hjärta och dina lungor, axlar, armar, händer, fingrar. Låt det fylla din ryggrad, din mage, alla inre organ och rensa dem. Inklusive tolvfingertarmen, tunntarmen, tjocktarmen.
Låt det fylla din rumpa. Och sträck ner din svansrot. Låt den växa ut. Genom underlaget du sitter på. Genom marken som huset står på. Genom lager på lager av berggrund och grundvatten. Så att din svansrot når hela vägen ner till Moder Jords hjärta och kärna. Förankra din svansrot där och lägg ditt medvetande tillbaka vid rumpan. Och låt det lila ljuset spridas i låren, knäna, vaderna, vristerna och fötterna. Släpp ner dina rötter från fötterna samma väg som svansroten genom underlaget du sitter på. Genom huset du sitter i och marken som huset står på. Genom lager på lager av grundvatten och berggrund. Hela vägen ner till Moder Jords hjärta. Förankra rötterna där. Och lägg ditt medvetande vid toppen av huvudet. Släpp in ett ljus, ett vitt läkande ljus. Samtidigt som vi släpper taget om det lila ljuset och ger det till Moder Jord steg för steg med våra andetag. Så andas in ljus. Andas ut och släpp taget om det lila ljuset runt huvudet och i huvudet. Det vita ljuset fyller nu ditt huvud och utrymmet runt omkring. På nästa andetag ska du ta med halsen, hjärta, lungor, armar och händer. Så andas in vitt ljus. Andas ut och släpp taget om det lila ner till jorden. Kan skaka loss händerna om du behöver. På nästa andetag ska du släppa taget om det lila ljuset och allt som det har absorberat. I ryggraden och de inre organen. Ner genom svansroten. Andas in vitt läkande ljus. Andas ut och släpp taget. Moder Jord välkomnar ditt slagg, tar hand om det och omvandlar det till ny kraft och energi. På nästa andetag släpper vi taget om det lila och tunga i benen och fötterna. Andas in vitt ljus. Andas ut och släpp taget. På sista andetaget ska vi tömma resten av bubblan omkring oss. Göra plats för det vita ljuset. Hela vägen ner. Genom rötterna till Moder Jord. Andas in vitt ljus. Andas ut och släpp. Bra. Ta din kopp. Välkomna medicinen från kakaon, örten, vattnet. Att hjälpa dig att vidga ditt hjärta, expandera och sträcka ut. Så ta en klunk. Låt det spridas i din kropp och energikropp. Ut med blodet. Ut med energin. För varje hjärtslag så blir ditt hjärta starkare och starkare. Tills energin i ditt hjärta omfamnar hela ditt väsen, hela din kropp och hela din energi. Sticker sig ut i hela din bubbla. Ta en till
klunk och låt energin spridas ut i rötterna. Ställ ifrån dig koppen. Lägg båda händerna på hjärtat. Känn hur Moder Jords energi återgäldar din kärlek. Fyller dina rötter hela vägen upp till fötterna och rumpan. För varje hjärtslag håller Moder Jord dig och ger dig kärlek. Upp genom fötterna, vaderna, knäna och låren. Tills du sitter stadigt hållen av modern. Hennes energi fortsätter upp i ryggraden och magen. Upp i hjärtat, armarna och händerna. Och hjärtat möter kärleken från Moder Jord, kärleken från Fader Himmel och från drycken som hjälper dig. Med dina intentioner och din expansion denna dag. Nu vill jag att du sätter händerna i böneposition igen framför hjärtat. Och sen vill jag att du expanderar dina fingrar som om du håller en kopp mellan dem. Eller som att dina fingrar är blomblad som sticker ut åt alla håll och riktningar. Visualisera hur energi sträcker sig ut från ditt hjärta. Ut i dina armar och händer. Tills det formas en boll av energi mellan dina händer, mellan dina fingrar. Jag vill att du tar ett av fingrarna eller en av tummarna. Och väver en tråd med den här energin från hjärtat. Väver en tråd och skickar ut den i kosmos till någon som du håller kär. Det kan vara en förälder, ett barn, en vän. Någon som du vet också bryr sig om dig. Skicka ut den här tråden med den renaste intention av kärlek. Villkorslös kärlek. Som inte är självisk. Som inte har någon agenda. Utan bara ren och skär kärlek. Låt den här tråden sträcka sig ut mot den personen. Så att den personen kan ta emot tråden med sin kärlek. Ta energin mellan dina händer, den här bollen, och låt den färdas längs med tråden. Hela vägen till den personen. Så att den kan ta emot din kärlek. Och ge den frivilligt, villkorslöst. Oavsett om personen kapar bandet till dig i framtiden eller inte. Om du känner minsta lilla motstånd mot att ge frivilligt, så välj en annan person. Känn återigen hur ditt hjärta slår. Och skickar ut energi i dina händer och dina fingrar. Och formar en energiboll mellan dina händer. Välj en annan av dina fingrar eller en av dina tummar. Skicka en ny tråd. Väv en ny tråd med energi från hjärtat. Skicka ut den tråden i kosmos till ytterligare en person som du håller kär. Så inte samma, utan en annan person. Ett barn, en vän, en förälder. Och ge din energi villkorslöst. Ge din kärlek villkorslöst. Det är inte bara din kärlek du ger, det är kosmos. Du ger inte av dig själv, du är en öppen kanal för den villkorslösa kärleken i kosmos. Och låt den här energibollen
färdas längs med den nya tråden till personen som tar emot den om hen vill. Lägg sen fokus på ditt hjärta igen och känn hjärtslagen. Låt energin flöda ut i armar och händer och bilda en ny boll mellan dina händer och fingrar. Välj ett nytt, en ny av, en annan av dina fingrar. Ett tredje finger, en tredje person. Och väv en ny tråd som skickas ut i kosmos till den här personen. Som du ger frivilligt och villkorslöst av din kärlek och energi. Låt energibollen färdas längs med tråden. Att tas emot av personen. Och minns era goda stunder tillsammans. Och känn kärleken som du har eller en gång hade och som du nu vill dela med dig av till den här personen, till dess själ, till dess ande. Lyssna sen på ditt hjärta igen. Lyssna på ditt hjärtslag. Låt dess energi spridas ut i dina händer och fingrar och bilda en ny energiboll som du håller mellan dina fingrar. Ta ett fjärde av dina fingrar, väv en ny tråd med den här energin. Sträck den tråden ut i kosmos till ytterligare en person som du håller kär. Låt energibollen färdas längs med tråden och ge av din kärlek. Av kosmos kärlek villkorslöst. Önskar personen allt gott. Från djupet av ditt hjärta. Lyssna sen på ditt hjärta ännu en gång. Välj ytterligare en av dina fingrar. Låt energin från hjärtat spridas ut i händerna och fingrarna. Forma en ny energiboll. Väv en ny tråd. Skicka ut den i kosmos till en person som du håller kär. Låt energibollen av kärlek färdas längs med tråden ut i kosmos till den här personen. Och ge frivilligt och villkorslöst. Önskar personen allt gott. Om du behåller dessa trådar till dessa människor. Från dig till dem är ditt val. Om det är någon av dem som du känner för att kapa, så är du fri att göra det. Det finns vissa människor som vi vill ge vår kärlek men inte ha i våra liv. Och det är okej. Om de tar emot kärleken och tar den till sitt hjärta är deras sak. Innan vi ska sluta våra händer och komma tillbaka till här och nu, så lyssnar vi en sista gång på våra hjärtan, deras slag. Och låter energin färdas ut i armar och händer. Forma en energiboll mellan våra fingertoppar. Vi väljer ett sista av våra fingrar. Väver en ny tråd. Skickar ut den till kosmos. Till en person som vi håller kär.
Låter energibollen följa efter, längs med tråden. Och vi ger av vår kärlek, villkorslöst och frivilligt. Vi minns de glada stunderna och vill dem och skickar dem allt gott. Slut nu dina händer tillbaka till böneposition. Så dina fingertoppar återigen nuddar varandra. Slut så cirkeln i din egen energikropp. Du sitter i din egen bubbla. Du har själv valt vilka trådar du vill ha kvar och vilka du vill släppa. Vilka relationer du vill ge och fortsätta ge. Och vilka relationer du vill avsluta. Ta din kopp. Och drick i vördnad och tystnad några klunkar. Och ta emot kärleken för din egen skull. Låt ditt hjärta expandera och omfamna dig. Ge dig själv kärlek, frivilligt och villkorslöst. Känn energin från Moder Jord, Fader Himmel och drycken du dricker sprider sig i din kropp. Ta emot deras medicin och finn balansen som finns i hjärtat. Känn stillheten, tryggheten, kärleken. Låt kärleken fylla din kropp, ditt sinne, din energikropp. Och flöda över ut i din bubbla. Så att du badar i kärlek. Lägg sedan vänster hand på ditt hjärta, höger ovanpå. Så ska vi komma tillbaka till här och nu. Sen stänga våran bubbla och våran cirkel. Så med rötterna djupt förankrade i jorden. Tar vi ett djupt andetag och känner doften i rummet omkring oss här och nu. På utandning flexar vi med ryggraden och rör på axlarna. Fortfarande med händerna på hjärtat. Känn hjärtslagen, känn din egen kropp i processen. Andas in och känn doften. Andas ut. Flexa med ryggraden. Och rör på tårna. Rulla axlarna. Känn smaken i din mun. Kanske från drycken. Ta ett djupt andetag så ska vi väcka hörseln. Andas djupt och håll andan och räkna till tre. Andas ut och lyssna på ett ljud i rummet du befinner dig i. Andas in. Och ut. På nästa andetag ska vi släppa händerna, sträcka ut dem eller upp dem. Och på utandning ska vi känna med fingertopparna på hud och kläder. Andas in och sträck. Andas ut och känn. Lägg sedan händerna på dina ögon så att det blir svart.
Minns rummet du sitter i. Välj ett föremål som du kan vila ögonen på när du öppnar ögonen. Förbered dig mentalt för ljus, mörker, kontraster, färger. Ta ett djupt andetag, andas in. Minns. Välj. Andas ut. Öppna ögonen bakom händerna och låt ljuset sippra in mellan fingrarna. Kom ihåg vilket föremål du valt. Ta bort händerna och fäst blicken. Om du har dryck kvar kan du dricka den innan vi stänger vår bubbla. Rör mer på kroppen. Kanske ta på lite föremål runt omkring dig så att du känner att du kommer tillbaka. Välj andra föremål att lägga blicken på. Så att du flyttar blicken från längre avstånd till nära. Och du stänger din bubbla genom att fånga upp kanterna på den. Den gyllene bubblan, de gyllene kanterna. Ta upp dem ovanför ditt huvud i din egen takt. Hitta tillbaka till det åttonde chakrat. Och vi ska ta den nya energin. Den här kärleken. Föra ner den som en energiboll ner genom vårt kronchakra. Andas in. Andas ut, flytta händerna till pannan och låt det landa i sinnet. Kom ihåg personerna som du bryr dig om. Flytta händerna till hjärtat och känn kärleken till dessa människor. Flytta händerna till magen. Och kom på en sak som du kan göra för minst en av dessa personer. För att manifestera och visa kärleken i den ordinära verkligheten och i det fysiska. Skriv gärna en lista. Och det kan vara så enkelt som att lyssna när de pratar. Ge dem en kram när de behöver. Eller en större gest. Vi tackar Söder, sommaren, hettan och elden. Vi tackar alla från Söder som varit med oss i denna cirkel och denna meditation. Vi tackar vindarna i Söder och stråormen. Tack för att du sveper ditt ljus omkring oss. Tack för att du visar oss hur vi kan släppa vårt förflutna. Så som du släpper ditt skinn. Tack för att du visar oss hur vi kan vandra mage till mage med jorden och modern. Tack för att du visar oss skönhetens väg. Aho. Vi tackar väster, vattnet, hösten och skymningen. Vi tackar alla från väster som varit med oss i denna cirkel. Vi tackar vindarna i väster, jaguaren och puman. Tack för att ni värnar och vaktar med vårt medicine space. Tack för att ni hjälper oss ner från träden så vi kan leva i frid utan rädsla. Tack för att ni visar oss vägen bortom döden. Vi tackar för intuition, vägledning, visdom och flöde från väster. Aho. Vi tackar norr, de djupa skogarna, den tjocka isen, kraftdjur och skyddsandar. Vi tackar alla från norr som varit med oss i denna cirkel. Vi tackar vindarna i norr, kolibrin. Tack för all din medicin, förmödrar och förfäder. Tack för att ni har värmt era händer vid våran eld och viskat loss vinden. Vi hedrar er som har gått före oss. Vi hedrar er som kommer efter oss, alla våra barnbarns barn. Aho. Vi tackar öster, vinden, våren och gryningen. Vi tackar alla från öster som har varit med oss i denna cirkel och denna meditation. Vi tackar vindarna i öster, örnen och kondoren. Tack för att ni kommer från den uppåtgående solens land. Tar oss under era vingar.
Visa oss bergen vi bara vågar drömma om och bestiga. Visa oss hur vi kan flyga vinge till vinge med the great spirit. Och tack för att ni hjälper oss att öppna våra hjärtan och våra sinnen. Aho. Moder jord, Pachamama. Tack för att du har hållit oss i din trygga famn. Tack för all din medicin och dina barn och deras medicin. Vi tackar växter, stenar, maskiner. Tvåbenta, fyrbenta, flerbenta. Vi tackar de som kryper, de som krälar, de som flyger, de som simmar. Alla våra släktingar på denna gröna vackra jord. Ah. Fader himmel, universum, mor stor mysterie. Tack för att du hållit en vakande hand över oss. Fader sol, sunna, mormor måne, stjärnationer. Tack för ditt ljus och er visdom. Du som har tusen namn men också är den onämnbare. Great spirit. Tack för att vi har fått samlas här idag och sjunga livets sång ännu en dag. Aho. Vi står här i mitten av världen i vår egen kraft, vår egen magi och vår egen medicin som blir starkare för varje dag. Vi tackar alla som har varit med oss i denna cirkel. Vi tackar mamma Teresa för din närvaro, din visdom, vägledning och din medicin. Aho. Och för er som kommer vara med eller kommer med på IRL-eventet i slutet av mars eller kanske någon annan gång eller som kommer någon gång ta emot nästa karpariterna från mig, så är det några av de arketyper som jag har kallat in idag när jag kallar in cirkel, när jag öppnar cirkel, är de vi kommer möta under riterna. Ormen, puman, kolibrin, örnen och kondoren är några av dem som nu du kommer att möta och jobba med när du tar emot de riterna. Så till nästa gång, ta hand om dig, vandra i skönhet och som jag alltid avslutar alla mina videor, tjingling!